God kväll. Bakgrunds videoblogg del 2. Och jag tänkte, vet du vad jag har förbättrat? Jag har tänt lampan. Så ni ser jag bättre. Jag har mössa på mig, så jag ska inte gnälla om håret. Och jag har liksom bestämt lite vad jag ska prata om, så det blir inte så mycket. Idag. Det var bra. Idag så var jag i Uppsala. Jag träffade Erik. Jätteroligt. Jättetrevligt där. Mysig förlur. Egentligen skulle jag som sagt ha tävlat, men jag mådde inte så jättebra igår kväll i morse, så jag vet inget för det. Men jag ska tävla imorgon istället. Så hoppas det går bra. Liksom, så här, ska upp klockan 5:15. Jättemysigt det där. Och sen så simmar jag vid 9:30. Och sen så behöver inte jag göra någonting mer förrän typ 2:30. Det är inte så kul. Så ni får gärna smsa mig. Jo, och jag kom på en grej. Så här, alltså, det är jättemånga som har så här, att ni får fråga vad ni vill. Så fråga någonting i PM. Eller ni kan skriva en kommentar här nere för också. Men så kommer jag kanske så välja ut några stycken eller någonting. Och svara på i nästa blogginlägg. Det kan bli rätt intressant faktiskt. Eller... gör det. Det blir kul, hoppas jag. Så jag kom hem, så jag var jättesnäll mot pappa och diskade. Och ja. Kändes pappa och jag bråkat lika mycket nu, så det är bra. Jag är förkyld. Det är inget kul. Men ja. Nu blir det mycket, ja. För jag har egentligen inte så mycket mer att säga, så det blev ett kort inlägg, men väl inte. Och förlåt om det reflekteras i glasögonen, jag har försökt liksom så här, men jag vet inte riktigt hur det blir nu, men hoppas det blir bra, liksom.